Kristus är uppstånden. Det är jubelropet hörs över hela världen när vi firar påsk. Och påskens glädje berör hela världen. I Kolosserbrevet så beskrivs hur allt som finns, hela skapelsen, hålls samman i Kristus. Genom hans död och uppståndelse så stiftar Gud fred och försonar allt med sig. Allt på jorden och allt i himlen. Och i första Korintierbrevet så tecknas konturerna av uppståndelsens mysterium med hjälp av bilder från naturen. Uppståndelsen är förvandling. När du sår så är det inte den blivande växten som du sår, utan ett naket sädeskorn eller något annat frö. Och sen ger Gud kornet eller fröet den gestalt som Gud har bestämt. Och på samma sätt är det med uppståndelsen. Det som blir sått svagt, det uppstår fullt av kraft. Och det som blir sått föraktat, uppstår i härlighet. Vi är många som vill att hela världen ska få uppstå i full kraft och bevara sin härlighet. Vi är många som hoppas, ber och verkar för att vår planet ska återhämta sig. Att vi tillsammans ska lyckas att hantera klimatkatastrofen och vända utvecklingen. Vi vill att Kristi seger över de destruktiva krafterna ska komma allt levande till godo. Vi vill sprida påskens glädje i hela skapelsen. Den här påsken ska jag låta Gud ge mig lite extra påskglädje genom att jag ska göra någonting konkret för att sprida påskens glädje också till djur och natur. Jag ska påminna mig om att Kristi uppståndelse och segern över döden gäller allt levande. Kanske ska jag göra det genom att sjunga en påsksalm för fåglarna eller genom att skänka pengar till arbetet för en hållbar värld. Kanske försöker jag vara lite mer noggrann med min sopsortering. Eller också kanske jag byter ut mina glödlampor till något mer miljövänligt alternativ. Att Kristus är uppstånden betyder att han är närvarande här hos oss idag. Och det betyder att han hjälper oss att utforska hur vi, var och en av oss, kan låta uppståndelsens verklighet genomsyra hela skapelsen. I hans närvaro får vi upptäcka möjligheter som vi aldrig hade kunnat förutse ens i våra allra mest optimistiska prognoser. Kristus är uppstånden och det förändrar